Hur var numret? Rum 102. Tack ska det vara. Hur var namnet? Rum 102. Tack ska det vara. Hur var namnet?
Okej. Hur var namnet? Ambience 102. Tack ska det vara. Vad namnet? Andersson. Okej. Hur var namnet? Ambience 102. Tack ska det vara. Och det är så långt. Och det är så långt.
för oss. Det är ganska kul. Vad namnet? Andersson. Okej. Hur var namnet? Rum 102. Tack ska det vara. Ja. Jo. Vad namnet? Andersson. Okej. Jag vill inte ha det som en sån här.
vi var namnet? Kör. Rum 102. Tack ska det vara. Vad namnet? Andersson. Okej. Hur var namnet? Kör. Rum 102. Tack ska det vara. Thank you.
Hur var numret? Kör. Rum 102. Tack ska det vara. Andersson. Okej. Hur var namnet? Kör. Rum 102. Tack ska det vara. Thank you.
var namnet? Kör. Tack ska det vara. Ja. Jo. Vad namnet? Andersson. Okej. Hur var namnet? Kör. Tack ska det vara. Ja. Jo. Thank you.
vara numret? Kör. Rum 102. Tack ska det vara. Vad namnet? Andersson. Okej. Hur var namnet? Kör. Rum 102. Tack ska det vara.
Hur var namnet? Björn 102. Tack ska det vara. Hur var namnet? Andersson. Okej. Hur var namnet? Björn 102. Tack ska det vara.
Ja. Jo. Hur var namnet? Andersson. Okej. Hur var namnet? Ambience 102. Tack ska det vara. Ja. Jo. Thank you.
Hur var namnet? Kör. Rum, det blir rum 102. Tack ska det vara. Vad namnet? Andersson. Okej. Hur var namnet? Kör. Rum, det blir rum 102. Tack ska det vara.
var namnet? Relaxation 102. Tack ska det vara. Vad namnet? Andersson. Okej. Hur var namnet? Rum 102. Tack ska det vara. Thank you.
på det. Mm. Hur var namnet? Kök. Ljummerbyrån 102. Tack ska det vara. Ja. Jo. Hur var namnet? Andersson. Okej. Hur var namnet? Kök. Ljummerbyrån 102. Tack ska det vara. Ja. Jo. Thank you.
på det. Mm. Hur var namnet? Rum 102. Tack ska det vara. Yeah, I don't know, it's just a little bit.